Hejsan! Välkommen till dagens träningsblogg. Idag tänkte jag köra en av mina favoritövningar för rumpa och baksida lår. Så det kan vara populärt för oss tjejer, till exempel, killar också. Och på engelska heter den stiff leg lift, så jag tror att den borde väl heta då stelbenslyft på svenska. Börja med axelbrett isär med benen. Och sen så en ganska stolt hållning så här, bröstet ut och liksom en bra svank. Jag kan köra något här hållet, lite lättare att se kanske. Det viktigaste är att man använder benen, alltså rumpan och baksida lår när man kör den här övningen. Det är inte en övning för ryggen. Så att du håller liksom, den här svanken ska vara intakt hela tiden, den ska aldrig bli så här. Så att, håll den så, och sen så går jag framåt. Så långt som jag kan. Det beror lite på hur flexibel man är. Man ska inte lyfta upp hälarna. Så koncentrerar jag mig på att lyfta med rumpa och baksida lår. Så andas jag in på vägen ner och andas ut på vägen upp. Titta på att jag inte gör så här. Det är ju fel. Då kan man skada ryggen. Håll svanken. Jag kör ett set på kanske 3x12 med 28 kilos vikt. Jag skulle vara en vanlig tjej sådär om vi börjar med den. Kör kanske 15 repetitioner på 15 kilos eller någonting. Kanske 10 till och med. Lycka till!